Hej och välkommen till Weberts Garage. Idag ska vi göra service på den här V90cc från 2017. Så idag ska vi byta såklart olja, oljefilter, bränslefilter. Ska jag byta till ett sportluftfilter och sen har vi då vårt antibakteriella kupéfilter ska vi också byta till då. Så vi ska börja med att tömma oljan och för att det ska gå lite fortare då så öppnar vi oljelocket på motorn. Så där lyfter vi upp bilen och man behöver inte ha en billyft för att kunna göra det själv utan det räcker ju också med en domkraft och pallbock. Eller så hyr man en gör det själv hall på en mack. Och så ska vi ta bort motskyddet här då. Det sitter på ett antal Torx 30. Och så ett clips här i mitten. Så lossar vi på oljepluggen då. 17 mm. Och då kan vi ta av hela pluggen här. Och har man inte så stort oljeuppsamlingskärl så finns det ju såna här stora svarta att köpa. Eller så kan man använda en vanlig dunk och skära upp. Det enda man ska tänka på då är att man har en dunk som är tillräckligt stor så att det inte blir överfullt i dunken. Och medan det där droppas så tar vi byter packningen på den här. Den här packningen hade ju sett bättre då, den satt skapligt fast. Så att det är bra att vi byter ut den. Så kan man även byta till magnetisk oljeplugg. Då sitter det en magnet på insidan här som plockar upp. Och då ser man om det skulle vara något problem med motorn, om det kommer lite skärvor och sådär. Så slipper det gå runt i motorn och med. Och medan sista står och droppar där så kan vi ta och tömma oljefilter på olja. Och det gör vi med en 6 mm insex här. Så har vi en liten dräneringsplugg i botten utav oljefiltret. Och på den här lilla pluggen så sitter det också en O-ring. Och den följer ju med oljefiltret. Så vi passar på att byta den. Så sätter vi tillbaka pluggen här igen. Och då kan vi ta bort oljefiltret. Och den här koppen, det är ju special för just oljefiltret. Den kan du köpa såklart hos oss. Gör det lite enklare som alla andra varianter. Då behöver man ju oftast komma åt runt det liksom. Men den här är väldigt smidig. Så där tar vi bort det gamla oljefiltret här då. Och det drar ju rakt ut ifrån hållaren då. Så. Rengör här inne. Så har vi nya oljefiltret. Sätter vi tillbaka ner i koppen då. Tills det klickar in. Sitter fast sådär. Och så kan vi byta O-ringen. Runt till hållaren här då. Det medföljer ju också med oljefiltret. Så ny fräsch O-ring. Så smörjer man den lite med gammal olja. Eller ny om man känner för det. Men då glider den lite lättare. Och så finns det ingen risk att den kalvar över och det blir läckage. Dags att skruva tillbaka oljefiltret här då. Oljefiltret ska inte sitta hårt alls. Många gånger så drar man ju bara med händerna. Rengör från oljerester här. Tillbaka med pluggen och nya packningen då såklart. Så. Nu kan vi sätta tillbaka skyddet och jag inser att det ska sitta till sånt här plastklips i bakkant. Det var därför den här trillade ner i huvudet på mig. De här ska man ju vara lite försiktig med också så de slipper bli rund i gängorna. Det är ju bara plastmöttrar man skruvar in dem i liksom. Och så ska vi byta bränslefiltret och det sitter ju under den här lilla luckan här då. Så då har vi en Torx 25 som håller den bak. Vi har ju, lyften är lite i vägen här men jag tror att det ska gå ändå annars får vi flytta på bilen. Så det är 2 stycken 8 mm skruvar innanför här. Där så dras luckan bortåt så där. Kan sitta kvar. Man skjuter den där bara. Då kan vi ta ner filtret lite grann. Så har vi ett kontaktstycke här. Vi trycker på spärren och drar bakåt. Sådär. Jag trycker bak filtret lite grann först.
Vi kan släppa på spärren här. Som ni ser här så är det en dubbellåsning. Så den här ytterdelen, om man ska säga, främre delen, den drar du neråt. Och när du ska lossa filtret då, så trycker du på den här pluppen uppåt. Så släpper låsningen utav filtret. Och så är det tvärs emot då, när du ska på med nya. Och på bakre sidan då, så trycker du bara på den här spärren då, för att lossa på låsningen. Och då är det bra om man trycker ihop dem först. Och sen trycker på spärren och sen drar för att det ska släppa då, den här lilla höllingen som är i filtret. Så här har vi nya filtret. Ta bort de här pluggarna och sitta över kopplingarna. Och du kan ju bara sätta det på ett sätt. Du har ju kontaktstycket på ena sidan och det kan du bara sätta åt ett håll. Så att, vi trycker igen det här. Så vet jag som sa det, men skyddsglasögon är ju att rekommendera. Så du slipper få diesel i ögonen. Men där klickar du bara på. Trycker upp låsningen. Och så tar vi den främre här. Gör likadant med. Så där. Och så tillbaka med kontaktstycket. Så där kan vi sätta tillbaka det lilla skyddet. Då är det ju 2 hakar på den här sidan som ska in. Tillbaka med plastskyddet och så skruvarna här. Så är vi klar med bränslefiltret och kan sänka ner bilen. Ska vi fylla på olja och byta luftfilter och kupéfilter. Att hitta rätt och välja rätt olja är väldigt enkelt. För här har du 2 stycken kit. Det här är till bensinmotorer och det här är till dieslarna. Det som skiljer det är ju då hur mycket olja du ska ha. För det står ju även inne i kittet hur mycket olja som går åt vid byte. Så att, i det här kittet då så är det en 5 liters dunk och en 1 liters flaska. Och det går i 5,2 liter vid ett oljebyte. Det som också är bra med den här oljan är ju att den är just specifikt för de här motorerna. Och den innehåller ju rätt klassificering för just de här motorerna. Så att den är godkänd att använda. Och en annan sak som är bra med de här oljedunkarna är att de har den här lilla tappen man drar upp. Eller munstycket eller vad man vill kalla det. Så då lossar den där. Och sen här har vi säkerhetsknäpp. Då ska vi ha 2 deciliter ur den här. Så, perfekt. Och förr i tiden då gick man ut i skogen och grävde ett hål och fyllde ner den gamla oljan där. Men nu är det nya tider. Nu kan du använda den här dunken och fylla i den med den gamla oljan och ta den till återvinningen. Så där är det dags att byta luftfilter och jag kommer att montera ett så här KN sportluftfilter. En stor fördel med det här filtret är att det är rengöringsbart och det gör ju då att jag kommer ju bara behöva köpa ett filter och sen det rengöringskit då. Och det kittet då består ju av rengöringsspray samt olja då, för de här filtren är inoljade. För de här filtren de släpper igenom mera luft in till motorn och för att fånga upp alla olika partiklar då, så är de inoljade och samlar allt damm i oljan. Så att vi lossar på luftburken här. Då kan vi lyfta upp överdelen så här. Tar vi ut det gamla filtret. Jag tror inte det är så jättefarligt smutsigt faktiskt. Men vi ska ta och rengöra här. Och gör om en liten dammsugare. Dammsuger upp det som är löst här inne då, för att jag inte vill ha det i mitt nya filter. KN är ju kända för att göra riktigt bra sportluftfilter. Så då har vi det här och det kommer ju färdiginoljat, därför ligger det inplastat så här och har
Kan vara lite rester utav olja runt omkring det, men ingen fara. Sådär. Stoppar vi ner det. Så där skruvar vi igen lådan här, och det är såklart lika enkelt att byta ett standardfilter som att byta till ett sånt här då. Då är det dags att byta kupéfilter, och jag kommer sätta in vårt antibakteriella kupéfilter. Och förutom alla fördelar som ett kolfilter har då, så har ju innehåller det här även silver. Så det tar bort och dödar bakterier också. Och det gör vi då under handskfacket här. Så att vi börjar med att lossa på skruvarna som sitter här. Så en där, och så har vi en till här inne. Nu kan vi ta ner den här. Så där, och här uppe då har vi den här lilla spärren som du vrider runt här. Så. Och så har den till lite längre in här. Och då kan vi ta ner hela den här kåpan. Flytta den åt sidan. Då har vi kupéfiltret som kommer ner här. Så där kan vi ta fram nya filtret. Sätter vi in det sådär. Vi stoppar in nya filtret här då. Så. Tillbaka med locket över här. Tillbaka med den här slangen kan man lossa. Man får bort hela kåpan. Så där då är det bara skruvarna som ska tillbaka här. Och självklart har vi också fyllt i ett serviceprotokoll som ingår i alla våra servicekit. Och videon om det kan du se på här. Och nu ska vi bara nollställa servicelampan så är vi klar med den här servicen.